nycklar att tänka på i diagonalen är tyngdöverföringen och armpendlingen. Vad vi menar med tyngdöverföringen är att vi verkligen får över vikten på varje skida. Och då kan det vara bra att tänka på att man kommer över med näsa, knä och tå. Att man har den positionen. Näsa, knä, tå. Och sen att vi jobbar med armarna liksom. För det som vi gör här uppe, det kommer spegla sig nere på benen. Så tänk på de två sakerna.